Här kommer Daniel. Glad som vanligt. Ja. Härligt. Välkommen in. Välkommen in. Känns det bra? Ja, det gör det. Ja. Utveckla det. Jag har gjort så bra jag kan och lyssnade på juryn sist. Framförallt så hörde jag större bit fisk, mer smak, ja, och mer sås. Mm. Så nu serverar jag såsar par istället. Bra idé. Mm. Så kan de ta precis så mycket som de vill själv. Ja, precis, för annars måste man slå på så man dränker hela rätten. Ja. Men jag har provlagat den ett par gånger efter sist och jag håller helt och hållet med. Mm. Det behövdes mer sås. Ja. Det är alltid gott liksom, att ha den möjligheten att liksom, halka runt med skeden eller, ja, hämta upp lite sås. För att, det jag var orolig för, det var att de starka smakerna som ligger i tallriken, att de skulle försvinna när man slog på mycket sås. Mm. Men jag kände när man käkar med mycket sås så de kommer fram i alla fall. Ja. Och, du har gjort de förändringarna som du nämnde här. Är du nöjd med dagens resultat? Alltså, ingenting som inte har klaffat idag, eller? Nej, det tycker jag inte. Det har bara flutit på. Ja. Du såg oerhört stabilt ut i köket, måste jag säga, hela tiden. Ja, det säger alla, men det brinner inombords. Jaha, Anders, nu är det min tur. Jag hällde på rätt mycket sås där, så ja, det blev... Men jag tror det var bra, för att du har väldigt höga smaker, höga syror har du på... Ja, precis. Och slår man på mycket sås så får man en fin balans då, tycker jag. Smaken är ju, från såsen är ju gudomlig. Hög och fin smak. Med hjärtmussel från den här botten. Ja, precis. Berätta lite om det garnityr som du hade markerat på skedar. Ja. På plåten. Det är krondelslag som jag har kokat ihop. Och sen så vänder jag ner äppelkulbitar och även inkokt hjärtmussla i den lagen, så man får en riktigt hög syra och stark smak utav krondel. Men den är lite, var lite gelé, känns det? Ja, precis. Man reder av den lite med Santana, så att man skulle kunna reda av den typ med majsena eller någonting, men då måste man koka upp den och då dödar man fräschören för mycket. Ja, det är väldigt häftigt tillagningssätt ju, definitivt. Och fisken är ju, det är härligt att se att att en sån fisk, men den är inte jättevanlig faktiskt. Laken. Nej, laken. Att se när man behandlar den som du har gjort så blir den ju otroligt trevlig och mycket tugg blir det. Ja, och, precis. Smaken behålls. Det är lite åt marugshållet, mm-hmm, liksom. Väldigt trådig köttet och tål att jobba in mycket smak i innan den blir överbakad. Och muslinen är väldigt len och fin ju med pilgrimsmusla, och då använder du bitarna från? Ja, ändbitarna från lakan och så mixar jag ner det. Ja, nej, det är, jag är ju imponerad som jag var förra gången, och spännande val av ingredienser och spännande sammansättning av smakerna. Vad säger du? Väldigt gott. Ja, härligt. Väldigt gott. Väldigt god sås. Det smakar mer än det gjorde förra gången. Mm. Jag tycker din rätt håller ihop bättre den här gången också. Fisken är kul. Att kul att du använder lake. Lite udda fisk, mm, alltså för många. Trevligt tillagningssätt. Och sen så gillar jag de här äppelmusselkombinationen. Mm. Frisk syrliga gentemot den riktigt maffiga goa såsen. Alltså. Det är, ja, hur gott som helst. Absolut, en topprätt. Lite problem med hjärtmusslorna, med lite grus i dem. Ja, lite grus i, och det är jättesvårt. Man får spola dem jättelänge i saltat vatten, ja, så de spottar ut sig sanden. Ja. Men nu tog jag även och sköljde dem efteråt. Det viktiga är att man inte pajar hjärtmusslan så att den här goa rommen kommer ut, alltså den här feta goa rommen. Ja, precis. För då spolar man bort den goa smaken, men om man behåller den intakt då kan man fortfarande spola dem mycket. Ja. Hjärtmusslorna var perfekta. Ja, jättebra. Ja, jättebra. Tack. Applåd. Applåd till Daniel Englund. Bra jobbat. Tack.